Ja, varmt välkomna tillbaka till då ännu ett avsnitt av, ja, vad säger vi? Tobias, vågar ni säga succépodden fortfarande? Ja, vi kan säga vad den heter först. På 30 minuter. På 30 minuter. Och det är ju en succé. Det har vi ju konstaterat här nu efter matchen senast hemmamatchen. Mm. Att vi har ju vuxit med den här podden och tagit oss ända till Vänersborg faktiskt. Det stämmer. Du kan väl berätta lite? Ja, men vi hade ju, som vi brukar ha med Petter som är lite hedersgäst här i podden, så hade vi ju snackat om målgester igen. Ja. Och då så gav han en litet... Ja, men det var ingen känga, utan han var berömd Ilja Gratschets målgest. Ja. Den flygande örnen, som vi kom fram till ett fint namn. Ja. Det visade sig då att Ilja hade lyssnat på podden. Ja. Och förstärkte sin målgest. Örnen. Den flygande örnen. Ja. Två gånger om här i Sparbanken Lidköping Arena. Ja. Men seger blev det ju inte, utan det blev ju Villa seger. Och vi kan ju väva in då gästerna som berättade för oss att man gjorde även den flygande örnen på eget håll i Villa Lidköping. Välkommen hit först och främst Alexander Karlgren och Alexander Herndahl. Tackar. Tack så jättemycket. Poddebut. Det är det. De är nervösa, ser du? Ja, men vi har mjukat upp den. Vi har haft lite, som sig bör, tekniska problem här innan sändningen. Ja, känns som att det är ditt jobb. Du borde vara lite mer förberedd där. Mm. Men vi har ju värmt upp lite. Så jag har ju hållit uppvärmningen nu. Då, så att jag skulle säga att Karlgren, det känns bra. Ja, det känns mycket bra. Och även för dig, Henrik? Ja, jättebra. Ja, men det ser bra ut. Ni ser väldigt avslappnade ut. Ja, så det tycker jag. Ja, men, och ni nämnde för oss här att när ni gjorde mål så gjorde ni också flygande örnen lite på något sätt. Ja, jag vet, vi sa inte någonting innan, men det var bara... Jag tror Ludde kom först efter... Jag vet inte om det var du henne som gjorde mål. Ja, det kan det ha varit. Ja, så men kom Ludde och gjorde den och sen blev det att någon annan också gjorde det. Jag tror det var när du gjorde mål, då var jag sugen också på att köra. Så då fick det bli den också. Du var sugen, ja. Vi kan väl börja där, för vi hade ju när vi körde podden förra säsongen så hade vi målvakterna på besök här. Var lite trängre då. De är lite större än vad ni är. Men då kom det ju fram att Timfors var det, va? Mm. Han hade ju aldrig lyssnat på podden. Aldrig. Nej. Utan det fick vi reda på då. Men ja. Nu när ni är här, och jag tänker eftersom ni ändå händer gömmer sig lite här. Men ni har väl lyssnat i sig, eller? Nej, jag har inte lyssnat faktiskt. Nej, jag är det. Men i Vänersborg lyssnar. Ja, i Vänersborg lyssnar. Det känns ju bra. Ja. Men vi kan växa lite nu då. Mm. Med att de här två kanske, två nya följare lyssnar kanske. Ja, vi får börja med det. Ja. Det han dock har lyssnat ett avsnitt. Ja. Vilket var det? Något äldre avsnitt då. Ja. Äldre? Ja, innan vi klev igång med det 30 minuter. Ja, innan grejen. Det här var det. Det är inte den här senaste upplagan här. Nej. Det är ju lite halvdåligt. Men... Jo, men vi har inte varit tillräckligt bra. Nej. Att vi, men nu tänker jag att nu ska vi prata med de här två grabbarna då, Rasmus. Yes. Hur lägger vi upp det här nu? Vi brukar ju freebasa, du och jag. Hur lägger vi upp den här gången, tycker du? Men det tycker jag är lite det sköna med oss, att vi freebasar med det mesta. Men vi måste ju prata igenom lite sådär vilka de här två personerna är. Ja. Alexander har de gemensamt. De har gemensamt att de spelar i Villa Lidköping. De har gemensamt att de inte har gjort 100 matcher. Det är också gemensamt. Men om vi börjar med Karlgren då. Du får berätta lite. Säsongen 2021 så fick du ditt första seniorkontrakt. Berätta lite om liksom, ja, men tankarna där och då. Det har hänt ganska mycket sedan dess. Nej, men när jag skrev då så hade jag, eller jag tror, jag vet inte om det var junior då, eller? Ja, innan det var ju det. Ja, men när du skrev på, var du junior eller var du senior då, eller var det? Nej, då var jag junior. Ja. Det var, men då var det väl mer att man bara kom upp och, alltså liksom fick lära. Och ja, då tänkte man väl att det är den bästa träningen man kan få nu. Och nu är det väl mer att man vågar ta för sig lite mer och känns som man är mer än i laget och kan bidra mer. Mm. För när du skrev ditt kontrakt, då hade du redan skrivit ditt kontrakt, för du skrev det under säsongen, va? Typ januari där någonstans? Ja, det var januari 2020, va? Tror jag. Ja, så det var lite tidigare, någon månad. Va? Hur kändes det? Jag antar att ni var polare sedan innan. Ja. Hur kändes det att få med Karlgren på spåret där ni har kamperat ihop sen dess liksom? Ja, men skitkul. Jag tycker du ska få berömma kollegan lite. Ja, jo, men Free likes. Ja, jo, jag ska försöka komma på någonting bra.
Jag börjar med skratta att vi bekallt sig i intervjuer. Då börjar alla med alltid med, alla börjar så. Ja, vad ska jag säga? Nej, men det var kul. Det var jättekul att han skrev på också. Det var skitkul. När man kommer nya upp i ett seniorlag sådär, och ni hade ju säkert varit med och tränat lite innan, men hur är det att komma upp i ett seniorlag? De flesta är lite äldre. Det är ju inte några korpspelare som är där, utan de är ju rätt bra. Hur funkar det? Tar de väl hand om er, eller är det svårt att ta plats i början? Eller är det... för jag menar, de som är där vill ju spela och gärna kanske trycka dit de som kommer upp och visa att här är inte så lätt att ta plats. Eller hur är det att komma upp i ett seniorlag och kanske då ett av Sveriges bästa lag? Eller det är ju ett av Sveriges bästa bandlag. Ja, det är en väldig skillnad på tempo första gången man kommer upp. Det går ju går inte att jämföra från juniorbanden. Sen blir det att man är junior, då kanske de sätter lite press på en i början och liksom jagar en lite mer så, men jag tycker man kommer in i det rätt fort ändå, tyckte jag att det gjorde, men jag tycker ju banden är extremt snäll när det gäller sånt här liksom. I alla fall i Villa så är det inget liksom hårt mot yngre eller någonting sådär, utan har man det någon mentor eller? Alltså är det någon som tar hand om lite extra, eller hur funkar det? Nej, alltså i de flesta fall så har man ju liksom en eller två som man har gått upp med. De flesta som har kommit på senare i alla fall. Så då blir väl att man hänger ihop med de som är yngre också liksom. Så det blir ju... Men ingen äldre som liksom tar er under alltså det är klart och, att kom igen och grabbar, nu kör vi. Det är klart att de är jävligt schyssta i början liksom mot Sverige. Men kanske inte specifikt så någon som jag vet nu i alla fall. Prinsen har ju varit i media nu i sista att han verkar ju vara en helhjulig kille, va, och verkar ju hjälpa alla om man läser media och när de kommer nya och sådär. Och det var det jag ville komma fram till. Är det någon ni känner kanske som har tagit hand om er när ni har kommit upp, eller har ni eller har hela laget kanske tagit den rollen? Ja, alltså jag skulle säga hela laget. Alltså, sen kände man ju några liksom innan man började, som vi är en del yngre liksom. Vi är väl 5-6 yngre liksom, som är ungefär jämnåriga. Sen är det rätt så stor glapp till dem som är 30 plus då. Så man blir rätt så bekväm direkt egentligen. Det här skulle jag säga är någonting som utvecklats i Villa som har blivit en framgångsfaktor. För jag är lite äldre än er grabbar, och jag har ju faktiskt en A-lagsmatch. Jag har faktiskt en A-lagsmatch, så jag har ju varit i det spåret med. Jag har ju spelat i hela juniorverksamheten och fått träna med A-laget. Och jag kan uppfatta att när jag fick ta det steget någonstans vid 2013 där någonstans, så var det inte alls så välkomnande som det känns nu. Nu känns det verkligen som att det är ett helt gäng, även om yngre och äldre liksom håller ihop jäkligt bra. Då kändes det mer som att man var väldigt så uttittad, och gör man fel på träning så fick man, vad gör du här junior jäkel typ sådär, och man var väldigt liten när man liksom kom in i omklädningsrummet efter det. Och det har jag sett som att liksom fått jobba i det nu. Att det känns som att nu är det verkligen helt tvärtom. Nu tar man väldigt bra hand om de nya hela tiden. Och det kan jag tänka mig, det är klart att det är ju A och O för att man ska kunna utvecklas. Ja, så är det. Sjukt att jag kan gilla lite att det är lite hårt också i början liksom. Man som ung ska få lite skinn på näsan också. Alltså du ska inte komma upp och tro liksom att du kan göra vad som helst, eller du ska liksom, du vet din plats lite i början också. Det tycker jag bara är bra egentligen. Härligt. Kul. Ja, spännande. Men vidare, det känns som att om vi ska dela upp det lite då, Hernon, du hade en jättesuccé-säsong i fjol. Man pratar mycket om att det var ditt genombrott där. Kändes det så för egen del? Ja, men lite. Det var ju min riktiga, alltså första riktiga seniorsäsong liksom. De andra har varit juniorer, så att det var min första säsong senior, och kände väl att det tog rätt så stora kliv den säsongen. Så ja, men ett litet genombrott var det väl ändå. Hur är det att lira med de där grabbarna där uppe på topp? Rätt så bra bandspelare. Ja, alltså det är ju skitkul såklart att spela med dem. De är ju de bästa i världen liksom. Så att skitkul. Känns det liksom, det är klart att man växer in i rollen varje dag, men känns det som att det liksom är, ja men Nu är man inte fullt liksom lärd i allt, man utvecklas hela tiden, du är väldigt ung, men det känns som att du har tagit stora kliv liksom i de flesta delarna. Jo, men alltså man lär sig väldigt mycket i början när man får börja träna liksom med A-laget, och alltså nu har det ju gått, man har ju tränat med A-laget i 3-4 år liksom, så att då blir det ju,
att man har lärt sig väldigt mycket och man har tagit stora kliv, så att ja, så är det. Men det finns fortfarande mycket att lära såklart. Mm. Och Carlgren, du har ju fått fått väldigt väldigt, alltså vad ska man säga, en fin utveckling den här säsongen verkligen. Du har fått testa på herrlandslaget också och spela där. Om vi börjar lite där då, hur var det att få dra på den blågula dräkten? Du var både i de yngre och de äldre, kan man säga, under den helgen. Ja, nej, det var jättekul. Det är, ja, något man har drömt om sedan man var liten också, att vara med i herrlandslaget. Det var, blev lite chockad när jag hörde det först, men ja. Det var väl bara gå in och... Jag fick väl vara med, för det jag hade... Ja, det jag hade presterat innan. Det var väl därför jag var med. Så det var bara fortsätta köra så som man hade gjort. Hur kom frågan upp? Får man ett mejl? Nej, det var, vi var ju på samma hotell där som herrarna. Mm. Så hade han lite skador. Kom igen, nu kommer vi igen. Nej, så jag tror var vi efter frukosten så... sa bara Renon då, Mattias Renon, som var Alex kom med lite, och så sa han bara du ska vara med oss sen och spela typ. Så det var så man fick veta det, var häftigt. Ja, coolt. Ja. Har du någon landskamp? Nej, det har jag inte. Inte? Ja, nej, det kan jag inte skryta med faktiskt. Nej. Inte bara. Nej, vi pratade lite innan, du har varit engagerad i handbollen. Ja. Eller? Ja, men landslaget kan jag inte direkt. Inte? Nej, inte landslaget i alla fall. Ja, nu har vi stökat över lite historia, tycker jag. Jag tycker nu ska vi fokusera på två andra delar. Mm-hmm. Vi ska lite roligare, ja, grejer, tycker jag. Alltså ja. Det här med banden, ja. De som lyssnar, va? Jag tror att det är klart de vill höra hur duktiga ni är och att alla mår bra och allt sånt där. Va? Men det är ju framförallt i de roliga grejerna. Ja, det är därför vi är med här. Ja, här, ja, det var det jag tänkte. Jag vill prata bandy här. Nej, nej, det gör ni ju hela dagen. Ja. Alltså, det är nu vi ska snacka de riktiga grejerna. Exakt. Och där tänkte vi köra någon form av lite frågestund. Mm. Vi har fått in lite tankar och kring er, alltså lite sådär, och jag tänker att vi börjar med frågestunden nu, Rasmus. Tänker du då vem i laget frågestunden? Ja, men lite, ja, så vi börjar där. Så börjar vi där, tycker jag. Sen jag ser ju att Alexander heter ju båda två, men här då sitter jag och sneglar lite på min telefon här, och han kanske såg vem det jag messat med. Ja, nej, det såg du inte. Nej. Ja. Ja. Felix Persson. Ja. Jag tänker att han kan sitta på lite goda historier om er två, så att det är... Ja, men ska vi börja? Ja. Det vill ju visa vad som är här. Nej, men jag kan börja. Ja, börja då kör vi det här som du sa här. Mm. Vem i laget? Är ni med? Då, bara för att vara lite pedagogiskt då, så frågar jag, vem i laget gör det här? Mm. Och så får ni svara. Förstår ni? Gärna. Bra. Härligt. Vad skönt att vi förstår varandra. Mm. Och då börjar vi med vem är det i laget som är sämst förlorare? Alltså när ni förlorar, vem är det som uttryckligen visar att man är vansinnig och verkligen sämst förlorare? Kan bete sig kanske lite illa och sånt där. Kan ni, vem i laget är det? Tänker vi träning eller match? Nej, alltså förlorat en match, tänker jag. En match. Men det kan ju också vara att man förlorar någonting på träning. Det är också förlorat tävling då, kan man säga. Jag skulle nog säga att Andreasson blir nog mest arg på match, skulle jag säga. Ja. Men det är lite annorlunda match och träning, alltså. Jag skulle nog säga att Martin Karlsson blir mest besviken på träning och Andreasson på match. Ja, och Martin Karlsson blir besviken. Han blir inte arg. Nej, han blir arg, men han blir ledsen. Han blir som en liten hund. Han blir ledsen. Ja, det är lite kul att se faktiskt. Men arg, då är det väl alltså Andreasson. Krille kan ju bli riktigt arg också när han förlorar. Men vi är rätt så beige där, alltså. Vi har inte någon som blir riktigt sådär vansinnig. Nej, man vill ju ha det, men vi har inte så många. kan vi pausa där bara? Ja. Vi har ju gått om tid, såg jag. När vi tar Andreasson då bara. På hörnerna, när ni har hörna emot er, då åker ju han, då är han som argast, känns det som. För då skriker han massa grejer. Och vad är det han säger då? Alltså, jag vet inte om ni tänker på det, men han är extremt arg. Mm, det är nog bara för att han ska täcka bollen sen. Ja, han gillar inte det. Nej, han gör inte det. Man vet att han kommer få ett skott på sig, kanske. Ja, det vill han inte ha. Nej, för det, vi som tittar, då tänker man så här, undrar vad han säger. Men det, nu, jag hör inte vad han skulle säger. Skulle ni kunna ta reda på det här, kanske? Vad är det han nu... Alltså, ni behöver inte ta reda på det nu, men jag tänker kanske någon match, va? Ja. Fråga lite, vad är det han säger? Ja, för det verkar inte vara någon som... Nej, men det, alltså, jag har hört någon, det kan ju vara allt möjligt. Alltså, det kan ju vara... För att någon har tappat boll där uppe till att det är någon som har slarvat där nere, till att målvakten ska ta den. Det kan vara allt. Ja, det kan vara allt. Mm.
Ja, så bra. Mm. Ja, jag håller med dig, absolut. Ja. Han ser väldigt frustrerad ut i de flesta situationerna. Ja, men jag tycker han tappat lite. Nej, jo, han blir väldigt, väldigt glad när han gör mål. Och det ger han och ja, det gillar vi. Men jag tycker han har tappat lite på över någon match mot Västerås här ute för några år sedan. Han stod och hoppade och flög fram. Och liksom och det vill vi ha. Det vill vi ha. Mer sånt. Ja, mer sånt. Mm. Ja, då får du köra nästa. Ska jag köra nästa? Mm. Då, Abbe. Ja. Vad heter du? Nej, men Abbe. Abbe, ja, ja, det finns med egna. Ja. Då kör jag, vem i laget har bäst klädstil? Oh. Ja, det måste jag säga någon av oss yngre. Mm. Ja, man får säga så är det också, det får man. Men, alltså, börjar du? Karin hade ju också en period när han permanenta håret. Mm. Tyckte du det? Ja, vi, jag är lite inne på det också. Ja, det är det. Vi, jag har fått in det lite på det spåret. Då kommer ni se ut som mig sen. Alltså, ja, det, har du testat det? Nej, men jag vet inte. Jag tror inte det är bra för håret, men kör ni. Ja, men klädstil. Ja, det är ju någon av oss yngre. Det är det definitivt. Det känns som vi behöver lägga på tid om ni ska inte behöva lite rappare. Ja, det, då säger jag att Joel får den. Ah, nej, jag får inte den. Jag säger får vi snart lägga på tid. Nej, alltså, jag tycker att ingen har så bra i vårt lag. Alltså, ja, men nej, jag har sett alltså, de flesta civilt. Det är inte ja, så det är liksom väldigt basic. Det är en hoodie, det är en t-shirt. Ja, Sixta har ju kört lite cowboy typ ibland. Har du sett, tänkt på det här? Så lite boots och så här, lite beige. Och beige och, Nej, jag tycker ingen får den. För det är ingen som får den. Det har vi utvecklats potentiellt. Det kan bli bättre. Vi kan bli ett snyggare lag. Regler är viktigt. Ni hade lagmöte idag. Vem är det som alltid är sen? Eller ofta? Det är nog jag. Nej, inte sen, brukar inte vara. Vadå? Alltså komma sen. Jag sa inte seg. Nej, men sen, alltså komma för sent. Ja, exakt. Men då är det jag inte. Han är ju 50 jobb och ju komma in. Ja, det är nog inte. Ja, det. Ja, men han har ju att göra. Ja, han har mycket att göra. Oj. Han har jättemånga jobb. Oj. Många jobb. Ja, men det har han. Jo, jag förstår. Ja, kör du? Jag kör en till. Vem i laget är bäst på paddel? Jag vet att ni spelar en del själva. Nej, jag tror Karl är bäst i laget nu. Tror du det? Ja. Lägger du många timmar? Jag tror nog att jag spelar mest också så. Nej, men det måste vara Karl. Du är inte mer den här paddel de som har slutat spela. Jag är en av dem bland annat. Nej. Du har stegrat nu. Nej, inte nu timmar. När vi vann då hänger jag inte. Men på sommaren spelar jag. Då kör du. Ja, då spelar jag mycket. Med pappa? Ja, ibland, men nej, oftast med polare. Ja, för han är för dålig, eller? Ja, lite. Hernold, du ger den till Karlgren och Karlgren, du tog den själv. Ja, jag tar den. Så. Tar den. Om man ritar upp en liten topp tre där då, vilka är och nosar på Karlgren? Johansson är väl rätt. Ja, Martin Johansson. Ja, det är en. Vänsterhänt också. Ja. Martin Karlsson har gått paddeltränarkurs, så då borde han ju vara topp tre. Ja, där har han topp tre då. Men jag kommer underifrån och smyger. De får gärna säga. Okej, yes. Vem pratar mest? Vi kör sista nu. Vem pratar mest i laget? Ja, jag är inte med i laget. Men vem pratar mest? Är Andreas hans plantare? Nej. Björsa. Pratar han mest? Onykter. Eller nykter. Vi var ju på partaj, jag och han rätt nyligen där. Då pratade han rätt bra. Men det är att man har gött tugg med Björsa. Ja, vad gött. Ja, han är skön liksom. Ja, så man är, alltså det är ju, sen snackar vi ju inte mycket med varandra. Men alltså man tänker inte på så mycket. Vad säger du? Jag menar. Jag vet faktiskt inte. Alltså vem som snackar mest. Vem stör ni på? Som, nu får han vara tyst. Oj, vad svårt. Ja. Nej, jag stämmer inte på någon person. Jag måste vara Hasse då. Ja, men det är ingen som pratar så mycket. Nej, det de vågar inte säga. De vågar inte. Jag fick inte ut någonting av alla i alla fall. Ja, vad tråkigt. Nej. För övrigt, vad du skiner upp när du pratar om Petter Björling. Ja, jag gillar det. Det är lite roligt. Vill ni se vår senaste sms-konversation? Ja. Jag kan lägga fram det här faktiskt. Så, så här såg den. Nu är det podd då, så du får beskriva vad det står. Nej, men det kan du få göra. Förutom då, du kan ta de två senaste där. Mm. Det är två hjärtan. Det är två sms-konversationer. Ja, men det är fint. Två in från ingenstans. Ja, men jag gillar honom. Han verkar gilla mig också. Så det känns bra. Ja, kul. Faktiskt. Ja. Du, vi har ju fått... det är lite roligt. Vi hade inte det med Björling, men vi brukar alltid ta reda på lite grejer.
om spel, eller alltid, låter som vi... Ja, men det gör vi alltid. Ja, ja. Det här som du är vass på. Här brukar du göra bra research. Men det är en av mina starkaste sidor faktiskt. Men då är det, alltså, jag känner ju han tränar lite, Johan Sixtensson. Och så jag hörde lite med han. Nu händer allt, kolla in i väggen här nu. Men han bara helt säger så här till mig, Tobbe. Be grabbarna köra Roger Rönnberg versus Bert Robertsson. Kommer inte han. Så säger han till mig. Och då tänker jag, när vi ändå har poddformatet, skulle ni inte kunna köra det i studio? Så för vet ju inte vad det här är, så att, det här kan vi inte klippa bort heller, för det ska sändas tills imorgon. Mm. Så att jag tror att ni behöver köra. Ja, jag skulle säga att det är alldeles för länge sedan vi körde det. Alltså, det är förra året alltså. Ja, det handlar om. Oj, vad det. Sixten hänger inte riktigt med. Kan ni berätta bara vad det handlar om? Vad är det för någonting? Det är ju en presskonferens som vi tyckte var väldigt rolig. Den är det när Bert börjar gråta nästan? Ja, nästan. Han var ju många bra alltså, men ja, alltså, många bra, men det, det är en specifik som är grym. Ja. Men alltså, nu minns inte jag så mycket som händer. Ni har alltså imiterat den här. Ja. Och det tyckte Sixten var väldigt roligt. Ja. Ja, ja, men vad roligt. Men det var, någon gång kanske ni kan ta den då, för alla. Jag tror att det är många som har uppskattat den. Ja, men det här känns som en typisk grej av er två, att liksom hitta goda klipp och sen sitta och imitera och grejer. Ja, men det är gött. Eller, ni gillar ju det. Ja, det är vi. Ja. Vi tycker det är kul. Är ni lite Bill och Bull eller? Nej. Jag tänker att alltså, ser man Händel så ser man Karlgren och Trappan, eller är det så? Måste ni erkänna. Ja. Eller? Sitter ihop i bussen och liksom spelar paddel ihop och det är mycket att hålla ihop. Ja, jo. Ja, det är fint. Det blir alltså automatiskt när vi... Tyvärr så blir det så. Tyvärr så. Jag tänker så här också, jag fortsätter lite. Mm. Så kan du, det är ju... ni håller ju på med bandyn ändå, och då har man ju ofta förebilder i bandyn, alltså att man ser upp till någon, och att man kanske, ja, att man har lite idoler, och då har jag fått till mig att ni har en i svensk bandy som är extremt populär hos er två, och man kallar det ju, ni har också smeknamn ut efter det, och det här är ju Mossberg. Och jag skulle vilja att ni lägger ut det, varför ni håller honom så högt i bandy-Sverige, och vad det är ni ser hos honom då, eftersom ni är lite, vad brukar de kalla, mini Mossberg, eller vad är man säger? Bröderna Mossberg. Bröderna Mossberg kallar de er två. Mm. Så att, Karlgren? Nej, men det är väl också, nu har jag kollat på klipp och lite sådär, vi tycker han är, jag vet inte hur som vi klarar, men jag tyckte han, han är elegant och han är så skön att kolla på. Det är väl så, det är inte så mycket bandyrelaterat, utan han är skön liksom. Ja. Ha? Ja, alltså, det är ute här nu ändå. Han är grym bandyspelare. Ja. Det är bland de, jag håller han högst av all. Ja. Alltså, han i prime, alltså, men typ, vad kan det vara? 20... In då. Ja, det är typ 2010 någonting. 2010. Ja, det var ju helt annorlunda. Liksom. Ja, det är en halvår sedan. Vilken är in då? Han har ju VF från 2010 i Ryssland eller någonting. Ja. Du har en maskin. Ja, det är han. Sen är han ju bara skön att lyssna på intervjuer och sånt. Han låter rätt roligt liksom. Han pratar så. Är det något du kan imitera? Eller? Nej, det är väldigt svårt att imitera Mossan. Han är ju one of a kind, Mossan. Ja. Så att, men det är att ni håller han högt i alla fall. Ni går ju ändå under bröderna Mossberg i laget liksom. Ja, det är det. Ja. Från vissa i alla fall. Ja, ja, men det är roligt. Men jag var nära på att avsluta hans karriär i Svenska Cupen här för några veckor sedan. Det var ju väldigt hemskt som det hade gjort det. Ja. Ja. Men det gick ju bra ändå. Det gick bra som tur med honom. Ja. Mm. Och du kan ju hälsa då att du håller han ju ändå väldigt högt då, eftersom det är ändå en av idolerna, så det var skönt. Du har ju också gjort lite... Det finns en tredje person i hela pakt här, det är ju Felix Persson, som nu för övrigt också har blivit pappa. Ja. Och ändå säga grattis, och vi säger grattis till Alexander som fyllde 20 år igår. Jag tänkte säga, har du också blivit pappa? Men, nej. Ja, men det får vi passa på att säga. Jag mässar lite med Felix förut, och det känns ju som att han borde sitta inne på lite sköna historier med, så han har skickat lite här nu. Och jag vet inte om jag ska dra igenom. Du läser nu, det är inte riktigt. Mm. Det känns som att han fuskar lite. Nej, men det är fyra olika här, men jag vet inte om jag bara tar något här. Så tycker han att jag ska... Han skriver den översta till, känns coronatestet.
skriver han. Då får ni utveckla lite. Nej, men det var väl, vi skulle åka och ta coronatest och sen... När var det? Det var... Ja, jag vet inte. Det var säsongen, förra säsongen var det. Ja. Mm. Och för er som inte vet corona, då är det ju rätt bra om man, alltså att man är isolerad och att man är med andra. Och inte liksom, med varandra. Nej. Då åkte vi dit i samma bil. Så... Nej, så då gjorde du inte. Gjorde du inte? Nej, jag cyklar dit. Gjorde jag. Ah, ut ur bilen. Så satte du i min bil och tog testet. Jag var ju tvungen att ta testet någonstans. Då klev jag in i hans bil och då satt han där fram. Jag så bara, tog vi testet. På ett bra avstånd. Ja. Så att, ja. Alltså, samma bil. Ja. Ja, det var bra. Det kanske inte var det bästa, men... Nu hade vi er båda ändå, tror jag. Ja. Ja, så det var som det var. Nej, det var ju... Nu är det så. Ja, ja. Ja. Ja, det var inga fall. Nej. Det är ju fantastiskt. Det är ju helt fantastiskt. Ja. Och så, om vi kliver vidare här då. Härnäs. Påbackning vid Ica Hjärtberg har skrivit. Man har varit ute och kört lite bilder. Det är inte Ica Hjärtberg. Nej, men det var... Ja, det var ju jag och Carla och Joel. Det var borta på bowlingparkeringen. Ja. Mm. Ja, vi hade väl varit på solariumet, tror jag där. Solarium? Ja, vi hade solat lite då. Inte nu i senaste, eller? Nej, nej, det ser du. Ja. Ja, men det var ett tag sedan. I alla fall, ville få lite tän. Och sen skulle vi baka hem där och lägg backen, kolla inte så noga. Rätt in i, med, vet du det, dragkroken i en bil bakom då. Så det blir lite och sen roligt. Var det ju typ kanske en vecka efter du hade fått körkort eller något. Ja, det var rätt så tidigt. Så. Men jag åkte dit, tog mitt straff och... Tog mitt straff. Det var ju ingen fängelse. Nej, det var inte, men det var böter. Nej, inte böter. Nej. Var, alltså, han fick ju laga den. Det var ju en liten... Du fick ta en självrisk, kan man säga. Ja, så fan, exakt. Ja, vi står ju med någon som kan det här, så det är bra. Att, men det var väl bra att du gjorde så att du inte smet. Nej, det hade jag kunnat göra. Ja, men det var ju stort av dig att inte göra det. Ja, faktiskt. Ja, vad fint. Fint. Hade vi några mer? Ja, det har vi. Ja. Och det är Härdal igen. Det känns det mycket Härdal. Mycket Härdal. Karlgren kommer undan det här. Härdals misslyckande fika i bussen. Vad menar du då? Ja, jag tycker inte det är misslyckande, men alltså, ja, det var ju ett misslyckande. Ja, lite. Men vi har ju en liten fikahörna i bussen. Jag, Karl, Felix, Joel. Prinsen är med i den nu också. Så förra säsongen så skulle jag gå in på min första, eller andra runda var det. Då skulle jag, hade jag tänkt att göra kärleks med samma. Jag hade gjort en långpanna. Tog ut det lite för tidigt från ugnen då. Så det blev lite rinnig. Så jag, men jag tänkte att det går att frysa in den. Alltså jag stoppade in den i frysen, hade den över natten. Och sen alltså, när man tog ut den från frysen var det ju bra konsistens. Men när jag tog med den till bussen så hade den ju hunnit smälta lite i vad heter det, i lådan. Så det blev ju en liten deklump. Till fika. Men du tyckte det var rätt gött ändå, eller? Ja, jag alltså, den var ju god så, men det gick inte att äta för den. Det var ju bara som en gegga i handen typ så. Men den var väldigt god. Ja. Jag fattar inte varför fel, det var roligt. Det var Nej, jag tyckte det var kul liksom, att du misslyckades. Ja, det är lite skadeglad. Ja, jag gillar att se folk misslyckas. Ja. Vissa går igång på det. Men har vi något tillbaka på Felix då? Men då chansen här. Eller han väldigt så han kommer runt. Han gör ju ingenting. Nej, han kunde inte fixa då. Pizza efter matchen. Nej, det var ju men han är bra på att släppa. Han är väldigt dålig på att göra saker, måste jag säga. Ja. Så han vill ju inte skapa någon. Sen är det ofta liksom, kan du skjutsa mig? Skjutsa mig, jag har ingen bil. Ja, han vill ju ofta, han är ju rätt snål. Ja, alltså. Lite snål alltså. Vi är ofta lite live input här också. Alltså, det var lite roligt nu, för jag och Sixten, vi konverserade lite nu, och då skriver han till mig så här, ja, men det var en fikagrupp i bussen. Det var någon gång förra året som Karlgren inte klarade av att äta det som hände där bakåt. Ja, det var det. Ja, det tror jag faktiskt. Ja. Men nu skiter jag i Sixten mer. Jag tänker så här, vi har ju bara någon minut kvar där, va? Vi måste nämna någonting, för det kommer släppas som... Det kommer att komma så fort jag är klar här. Och då är det ju match imorgon. Och det är någon form av seriefinal. Etta mot tvåan. Villa mot Västerås. Stämmer. Var Stefan här som är lite alltiallå i klubben. För övrigt, julpyntat ser ni det i poddstudion. Lägger ni märke till det? Ja, men det gjorde vi direkt faktiskt när vi kom in. Det är bara lös. Det var roligt att upp det, men den har klarat sig, tror jag. Ja, hittills. Han tippar 5-3 eller lika, tror jag han tippar. Vad tror ni om matchen imorgon? 5-3 eller lika? Ja. Ja, det sa han. Ja, jag kan inte råd för mig. 5-3 eller lika. Vad tror ni om matchen imorgon? Jag tror 7-2 till oss. Oj, ja. Mm. Oj. Ja,
Jag har inte tänkt någonting på det. Nej, men om du säger såhär, vad tror du om matchen? Skit resultatet. Ja, resultatet vad tror du om matchen? Matchen, jag tror det blir alltså målsnålt ändå. Jag tror VSK kommer backa hem. Ja. Och stänga rätt så bra. Det beror på om vi får in något snabbt mål liksom, så att de behöver öppna sig lite, så kan det bli mycket mål. Annars så tror jag det blir rätt så stängt. Är det något ni tänker på och försöka trycka på i början, eller har ni liksom, vi håller våra matchplan 100% och det kan vara en del av matchplanen också i och för sig. Ja. Nej, vi kör alltid från start. Ja. Mm. Ja. Det är dumt att vänta, tänker jag. Ja. Men vad tror du publikmässigt? Ja. Kollar du på mig nu eller? Nej, det borde jag veta. Ja, skrivande stunder är nog upp mot 2700 sålda. Och det är bra. Med tanke på att publiken här brukar vara ganska sena ut och köpa biljetter. Ja. Så att över 3 borde vi vara, tycker jag. Ja. Och det är klart att en seriefinal här i Sparbank Lidköping Arena mot Västerås. Det kan inte bli så mycket bättre. Nej. Västerås lockar alltid bra med folk. Brukar bli ändå ganska roliga matcher mot dem. Även om vi, som vi sa, att de känns som att de står kanske lite lägre i år än tidigare. Det var mycket mer Hawaii tidigare. Ja, så är det. Det är inte riktigt samma Västerås. Det vet man. Det kanske de går ut och tog sig imorgon. Det vet man inte med dem. Men nej. I alla fall inte hittills har de inte gjort det. Nej, så att förutsättningar för en fin onsdagkväll, det har vi absolut. Och vi har absolut tagit oss över 30 minuter. Vi landar ju där ungefär, så att det känns bra. Är det något nu har ni ändå chansen här sista, är det något ni vill... Sista år att få med eller vad? Nej, det kanske inte är, ni är ju rätt unga, ni har ju många år kvar. Men något ni vill lägga till nu när ni ändå har chansen? En av, jag skulle vilja påstå, Sveriges mest lyssnade bandypoddar. Det finns inte så många. Så att, jag tänker att vi ligger i topp där. Men vad, något ni vill lägga till? Nej. Nej. Inget. Nej. Jag har ju varit extremt frispråkiga idag. Vi har ju, här är roligt. Jag sa det innan vi började spela in här att om lyssnarantalet blir lika bra som det blev när de här 2 personer var i fanzone förra säsongen, då kommer vi få lyssnare. Ja. För det var så, jag har aldrig sett så mycket folk i fanzone. Nej, men frågan är om de här små barn lyssnar på poddar. Det är inga små barn där. Nej, okej, det var bara vuxna. Jaha, okej. Förlåt. Jag ber om ursäkt. Det är bra ändå. Bra att du markerar det där, tycker jag. Helt rätt. Vad säger vi, Rasmus? Ja, vi rundar av, va? Ja, det gör vi. Och stort tack och lycka till imorgon då. Tackar. Tack så mycket. Tack så mycket. Ciao.